kronor i belöning väntar den som kan lägga ner starke Adolf. Kom an, mina herrar, kom an! Varför säger han inte kom an, mina damer, kom an? Finns här verkligen inte någon modig man som vågar ett försök? Ja, se där, där har vi honom. Utmärkt, varsågod, kliva upp här, min herre. Välkommen, välkommen. Så där, jag kanske ska ta kavajen. Ska vi se, så liksom lättare också. Varsågod! Varsågod, mina herrar, sätt igång! Jaha, minsan, är han inte besegrad? Varsågod, ja, det var ett gott försök i alla fall. Tack ska du ha. Jaha, sådär, så går det. Ännu har ingen lyckats besegra starka.